Tjena YouTube! Välkomna till en ny video. Jag tänkte vi skulle gå igenom Sveas reklamblad idag. Och vi ska se här. Vi har ju superkampanj på 8-pack airbombs för 29 spänn, vilket är jävligt billigt. Och sen har vi även nyhet här, en Elektra-tårta, vilket jag själv personligen tycker är en riktigt fin tårta för 399. Det är 41 skott, 20-25 mm och så är det vinkel i tårtan också, vilket är rätt nice. Sen har vi Spartacus här, det är också kampanj på den ju, 599, även en nyhet. Den påminner väldigt, väldigt mycket om Valhall-tårtan. Så vill man ha en Valhall-kopia så hade jag kört på den faktiskt. Här har vi en Colosseum. 999 kronor, det är ju 20-30-37 mm, 78 skott. Såg väldigt fin ut på videon, men lite för dyr för min smak. Jag brukar inte köpa så dyra tårtor. Nästa sida här har vi de klassiska satserna som de har haft några år nu. Det är ju Monster Bang, samma pris, 249. Mini Bang, 129. Big Bang, 399. Och Extreme Bang, 499. Jag personligen hade nog hellre kört två stycken Monster Bang. Då får man ju ett paket med airbombs extra till exempel. Det känns allmänt som att man får lite mer om man tar två sådana. Det enda som saknas i sådana fall är ju prinsröret och de här Cascade. De Cascade är jäkligt bra. Så är man ute efter dem så får man ju köra en Extreme helt enkelt. Men går vi vidare. Wipeout 499. Black Knight 799. Jag tycker personligen de är lite för dyra, men det är min smak. Så ja. Här har vi en Monster Bag, den lilla för 499 och den stora för 999. 5 pack Monster 35, 199. De är jäkligt bra. Här är airbombsen igen för 29. Och sen har vi 6 pack Monster 50, eller 50 supermonster för 499. Sen här är lite blandade små grejer, men 39 spänn för en prince känns lite överpriset. Här har vi en Elektra 399 som vi gick igenom innan, Spartacus Colosseum. Annars har vi här Gold Bar 149, Monster Mix 199, Sleipnir Valkyria, den har nog gått upp i pris lite känns det som. Neptunus, Asgard, Valhall, också gått upp en hundralapp. Loke, Aphrodite, Kronos, Bomb Extreme, Atlas, Odin och Golden Explosion. Sen här har vi kampanjtårtorna. Det är nu en av de dyraste jag har sett, faktiskt. Men här kan man även se innehållet, se hur det ser ut, hur det är uppbyggt. Det är rätt kul. Vidare här, Megabomb, Big Bertha, Hades. Thailändska lyktor, fontäner, den är också ombyggd så det ut som den är rund nu istället för fyrkantig. San Francisco fontänen. Här är lite tystare fyrverkeri till de som vill det. Sveas take-off vinkeltårta. Imponerade inte så mycket på mig om jag ska vara helt ärlig faktiskt. Sen här är en liten shoppinglista. Vissa får hem det här bladet i fysisk form, vissa får inte. Så ja, jag vet inte varför, men så är det. Vi går vidare till fyrverkerioutlet. Okej, här har vi fyrverkerioutlet. De börjar 26.12. Och som det står här, fyrverkeri är lagligt. Det är ju många som tror att det inte är. Jag märker det själv på mina lives. Det är många som frågar om man fortfarande får köpa och skjuta. Ja, det får man, speciellt på nyårsafton. I vissa kommuner får man ju även på Valborg och påsk. Så det är helt lagligt. Börjar vi här så har vi 5 pack Boom 50 mm bomber. 199 kronor. Den här har vi en bananasats för 199. Verkar vara lite blandat. Med crackling balls, airbombs, fontäner och lite sånt. Sen har vi en No Limit. Verkar också vara lite airbombs och fontäner. Power, så som det är festival. Också
rätt så snarlik med lite bomber, fontäner. Sen här har vi en Woody. Det är lite gröna kulor, fontäner, airbombs, Roman Candle. Så lite blandat för 299. Bonfire Party, jag tror inte det är många som har kvar dem faktiskt, så vill ni ha hammargren så passa på, kom hit. Det är 179 kronor för en sån. Så vill man ha storebroren till den, Bonfire Supreme, så är det 229 spänn. Får man lite mer. Men det är ju mestadels fontäner. Här har vi en GTX 106 från Sumo. Kampantårta, 1,4 kg krut. 1995. Det är en festival som handhåller Sumo, har jag för mig. Här har vi en Excalibur från Extreme 2795. 2,4 kg krut. Sen här nere har vi Super Shock från Lindors 12 pack för 229. Och 12 pack, det är ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alltså det är 6 lådor för 229. Sen här har vi, fan dessa var rätt billiga, Airbombs 5 pack, 15 spänn. De är ju bättre än Thunder Kings, vanliga Thunder Kings. Så har man en fyrverkeri-outlet i närheten, köp dem istället. Det är max 10 paket per kund. Här kan ni även se var de finns någonstans i Sverige. Och handlar man för minst 600 så får man en Whispering Skies på köpet. Jag testade ju den för inte så länge sedan, så är ni sugna på att se hur den ser ut så kan ni ju gå till den videon. Här har vi lite tårta, en Rage 79. En Lucifer för 149. Boss 36-skottare 179. Captain Cutter 199 kronor. Finns bara ett fåtal kvar. Chateau Bellevue på 229. Det är Hammargrens. Wild Thing 249. Deras eget. Kickdown 42-skottare på 229. Jolly Rogers 16-skottare 349. Det är deras mest sålda produkt, står det även. Sen har vi en Black Pearl 379. En Grenache, jag vet inte hur man uttalar det, men något sånt, för 399. NYC 399, renodlad hammargrenstårta. Apache 47 skott 399. Count Dracula för 499. Sen har vi en Final Destination för 499. En Weirdo för 599. Clownen ser lite weird ut så. Namnet passar. Grandis 599 vinkeltårta. SWAT Team 599 storsäljare. Templar Knight 599 77 skottare. Sultan 699 en favorit. Sen har vi en Barbosa 799. Och en Honey Bunny för 999, det är 50 mm tårta. Jag gillar faktiskt designen som fan på dessa. Nu är jag en Pirates of the Caribbean fan, så jag gillar de designerna faktiskt. Rätt fräckt. Men ja, de har lägsta prisgaranti också, verkar som detta året. Hittar ni det billigare någon annanstans som att få de priset, så gör er research innan ni handlar. Men skulle ni hitta det billigare någon annanstans, visa det, så får ni det för samma pris. Och visa alltid lägg. Och 18-årsgräns såklart, så är det på alla fyra kryp. Men ja, det var de två faktiskt, Svea och Fyrverkeri Outlet. Har ni någon av dem i närheten, gå och handla. Jag menar, här får man ändå rätt fina tårtor för småpengar. Även hammargräns, jag tror inte det är många som har kvar det. Jag vet inte ens om bonden sålde slut allt sitt förra året. Men här finns ju. Så är ni ute efter hammargräns, så sväng förbi och köp. Som sagt, det är bara fåtal kvar av den till exempel. Men ja, det var allt för den här videon. Har ni inte likat, prenumererat, kommenterat, gör det. Så syns vi nästa. Ha det allihopa.